om vi ser det här som ett problem i kombinatoriken, så kan vi se det som på vilka så många sätt kan vi kombinera då en tjej och en kille ifrån det urvalet. Ja, vi har 4 killar, vi har 5 tjejer. Då använder vi direkt multiplikationsprincipen. 4 gånger 5, 20 möjliga kombinationer. För de påverkar inte varandra. Om man väljer, man ska först välja killar och sen ska man välja tjejer. Och därför kan man använda multiplikationsprincipen. Och då hamnar vi på 20 stycken. Men sen att vi talar om slumpvis. Att plocka slumpvis kombinera 2 personer av 9. Är likvärdigt med den här räknelagen 9 över 2. Som räknas som 9 gånger 8. Får jag 9 personer först. Man kan välja mellan. Och sen 8 vid andra valet. Dividerat med 2. För att det spelar ingen roll vilken ordning av dem. Ordning som man tar dem. Så det är frågan om kombinationer och inte permutationer. Det här blir lika med 36. Och vi kan lätt räkna alla att 20 dividerat med 36 är säkert större än 0,5. Större än hälften. Och därför blir det störst sannolikhet att man får en av varje. Som i det här fallet går till rektorn som representant för elevrådet. Slut.